Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Idag tänkte jag göra det här slimet. Och det är bara på 3 ingredienser. Så vi kör igång. Det jag tar med hjälp av, det är en skål, något att blanda i, något att blanda med. Linsvätska. Jag tog Paneduro-lim. Jag tror bara det som funkar. Och så tog jag raklödder. Eller man ska ha raklödder och linsvätska. Men nu kör vi igång. Okej. Oj, nu har inte vi som... Vänta lite. Okej, nu hittar jag en bättre plats. Eller, ni står på samma plats, bara att jag har höjt upp er lite. Ni kan se bättre. Så vi börjar med att hälla i lim. Man ska man behöver inte ta så mycket. Alltså inte jättemycket. Ta lite mer. Stänger vi. Jag tog så här mycket lim. Nu ska jag ta i raklödder. Ja. Och jag tog så här mycket raklödder. Jag hoppas man ser också. Alltså hur mycket jag tar. Sen så tar man skeden och blandar runt det. Okej, nu har jag blandat lite grann här. Så där ser det ut nu. Där. Det finns så störst just nu. Vänta, var inte det bättre? Jag tror det var lite bättre. Nej, man ser den röda saken där. Okej. Men nu ska jag ta i lite linsvätska. Jag håller här uppe så man ser hur mycket jag tar. Vi börjar med så. Sen blandar man runt. Det kommer se ut så här i början när man blandar. Men om man tar i mer sen och håller på, när man tar i mer sen och håller på och blandar, så kommer det bli bättre. Jag ska ta och sätta mig nu. Nu återkommer när jag har blandat en stund. Så, nu har jag blandat lite, men jag ska ta i lite mer linsvätska. Oj, det blir inte så bra ljus. Bättre upp det i alla fall. Ja.
Och jag glömde att jag filmade. Okej, så här ser det ut nu. Kanske ska ta. Så här ser det ut just nu. Jag påkar inte helt, eller så här långt ner. Men sen, nu är det fortfarande sticky. Som ni ser. Men om det är så antingen, alltså, jag ska inte ta hem i min linsväska nu. Men det är det att man ska låta den ligga i cirka, jag vet inte. Den här andra som jag visar ut, den där, den har legat där rätt. Alltså inte länge, men under hela videon. Men jag lägger den här i en annan skål. Den här sticker typ inte. Den där måste ligga lite mer där. Ska jag nog ta lite mer linsvätska i den här andra. Så blandar jag runt det. Så. Men jag ska göra en ny video nu när jag har en stor slime. Eller inte jättestor. Men vi ses i nästa video. Så kolla gärna på min andra video. Så hörs vi snart.